Vi fick vår revanche life 5-1 över Nidaros hemma. Ja, jag tycker vi förtjänar det på ett bra sätt idag. Jag tycker också att vi gjorde en bra match uppe i Nidaros, fast där hade de med studsen på sin sida. De är ett fantastiskt bra lag här, men jag tycker vi hanterar den här pressen på oss att en liten måste-match för oss att vinna idag, och det gör vi jättebra. Det var ett tag i andra perioden där vi liksom tappade lite så, men nej, som helhet, vi kan inte göra så mycket bättre. Ja, vi styr ju första perioden och så kommer Nidaros lite mer in i kampen i andra perioden. Och så. Ja, det var ju jämnt hela vägen. Helt klart, men de fick, vi gjorde 1-0. Precis som uppe i Nidaros så får de 1-1 målet i slutet, där uppe var det ännu senare. Och det ger dem lite energi, så då kan de gå in i andra perioden och tycka att det här är lite roligt. Men vi studsar tillbaka och gör det bra. Vi gör ju faktiskt några mål i powerplay idag också. Även fast det kanske inte ser så snyggt ut, men det viktigaste är att pucken går i nät. Idag verkar det som alla är på jobb. Allt ifrån Simon bak till de som inte spelar så mycket på bänken. Vad tänker du om det? Ja, vi har ju pratat väldigt mycket. Om du gör 2 byten eller om du gör 22 byten på matchen, det har ingen betydelse. Alla måste chippa in. Det är det ett slutspel handlar om. Och du vinner inte bara med toppspelarna, utan de här som tar de här tråkiga minuterna så att toppspelarna får vila, de är lika viktiga. Och då blir det så här, det blir ett härligt gå. Det är någonting som byggs under tid under ett slutspel, och jag hoppas det här blir en lång serie. Ja, blir det lik match uppe i Nidaros måndag? Det tror jag säkert. Vi har ingen annan tanke i alla fall än att åka upp och spela som vi gjorde det sist. Sen får vi se, det kommer vara små marginaler. Det kommer säkert vara målmässigt en tight match till att börja med. Ja, Jörgen, nu står det då 1-1 i matcher. Det är en tuff kamp spelmässigt, både borte och nå hemma. Nej, där vi märker att vi uppe i Trondheim så var vi helt på höjd med Nidaros. Alla var helt klara över att vi är helt på höjd, och det var den mentaliteten vi hade idag. Så vi var alla var eniga om vad vi skulle göra där ute, och alla följde gameplan, och då ser vi att det gick det vår väg idag. Ny match om 2 dagar borte mot Nidaros. Ja. Det blir tufft. Ja, det är klart, det är bortebanan är alltid lite tuffare, men som sagt, som vi gjorde på torsdag väl, så visar vi att vi är helt på höjd, och där vi ska gå upp och fortsätta det vi hade idag, då gör det enkelt och följa gameplanen, då tror jag allt kan ske. Vad syns du om din egen prestation den säsongen här? Du har ju varit ute med skade. Hur känns kroppen? Nej, jag har ju inte haft, jag har varit mycket skadad den säsongen här, så det är ju deilig att flyta lite nå när man kommer tillbaka. Så varit lite ute av matchform, men det börjar att komma sig. Så ja, och med poäng är det du har idag? 3, 4. Ja, det är 3 idag. Jag är inte akkurat någon poängspelare heller, så men det är alltid gøy när det lösnar lite, det är det. Men det viktigaste idag är att vi får den seieren. Så ja. Lover du seier till måndag? Kan inte lova något, men vi ska i alla fall gå på och göra det vi kan för att spela en god match, och ja.